I dagens film kör vi från Svenstavik och rakt in i härliga Härjedalen. Och vet ni vad? Där väntar ett riktigt drömställe. Ett sånt man bara måste få uppleva. Häng med, för det här vill ni inte missa. Nu är det dags att styra söderut mot vackra Härjedalen. En resa fylld av nya upplevelser väntar. Och vi vill gärna ha er med på färden. Följ med oss. Nu åker vi mot nya äventyr. Ja, nu har vi landat i härliga Härjedalen. Ja, det är jättehärligt här. Detta är ett av våra drömställen som vi har besökt ganska mycket en gång i tiden. I våra tidiga husbilsliv. Men nu har vi varit här på 10-12 år. Vi befinner oss alltså mellan Hede och Funäsdalen. Exakta positioner vill jag inte lägga ut på den här platsen för att den inte är med på Park for Night. Och kommer den med där så lär vi nog se lite europeiska värnar och husbilar som står här och inte fiskar. För detta är en fiskesjö här bakom då. Husbilen står där och vi kan backa in en bit här från vägen där, en grusväg är det. Och den här sjön här har vildöring, det får man inte ta upp. De uppmanar folket att släppa tillbaka den igen då. Och så finns det röding då. Alltså det är många sätt man ska vandra långt upp i fjällen för att få röding då. Men här är det precis bredvid husbilen och röding. Jag har inte sett någon röding idag. Har du sett några korpar idag? Nej, inga korpar heller. Det kan vara korpar här också. Alltid jättemånga korpar som flyger här och håller på och kollar låda. Ja. Det här kärnet som är bakom oss här, det är, vad kan det vara, 200 meter i diameter kanske, helt runt, praktiskt taget. Och jag fick höra av en värmlänning som träffade här för sist vi var här då. Att den här är drygt 30 meter djup också i mitten. Så det är väldigt djup i den. Och han snackade om något röding här som de fått uppe på, och det är 3,2 kilo röding i det här lilla kärnet här. Det ska vi plocka upp en sån, 3,2 kilos. Men jag har ju testat det här med drag lite grann nu och haft en 10-15 olika drag och det är helt dött i det. Fiske, vi ser dem vakar ibland. Ser man ju på kvällarna och allting och plask, men de hugger inte. Vi har fått en röding här en gång i tiden har vi fått. Och vi har fiskat ganska länge har vi gjort. Det var cirka 5-6 hektar kanske. Så att det är väldigt svårfiskad den här sjön i alla fall. Det fanns en informationsskylt där borta också. Fiskekortet fisk på ifiske och Ljusnedals fiskevårdsområde tror jag det hette. Och där stod det att man ska testa med 4-7 grammare då. För att den rödingen är huggvillig bara vissa tider på dygnet då. Så att när du börjar hugga, då är det huggperiod på kanske en kort period, kanske på 15-20 minuter någonting. Ungefär som harren brukar vara när vi var uppe i Idre och Dalarna och fiska. Ja. Harren, du högg en liten stund och bara kastade i igen så fick man nästa. Man fick kanske
5 fiskar på en kvart någonting och så fick man ingenting på 2 timmar. Så brukar det vara. Ja, vi har tagit fram kadacken där. Och vad tror du vi ska lägga på den? Fisk. Glöm det. Måste fånga den först. Jag har grillfoder och allting färdigt här. Citronpeppar, citronskivor och dill och allt möjligt till en harr. Och så har vi potatis och gud, vi har allt möjligt. Men ingen fisk. Jag ville steka eller grilla en fisk, en röding, nyfångad och så äta det, va. Nej, det får bli lite sådana där, vad är det? Ringar till dig. Är det mozzarella-ringar eller kycklingringar? Nej, det är kyckling eller räkringar, va? Ja, jag vet inte, några ringar var det. Sådana små ringar som är friterade och som panerade då. Och jag tar en biff med kappa får jag göra. Jag har gett upp det här, jag börjar bli hungrig nu. Ska man vänta på en fisk och bli mätt, då lär ju man gå ner i vikt. Ja, men vi startar grillen här nu och så grillar vi lite mat, gör vi. Ja. Här är katten. Ja. Katten är med oss där också, ser ni den? Ja. Där är Kissy. Hon gillar att vara här ute. Steker vi dem först och sen kommer lite köttbitar på slutet sen då. Inte för fort bara så att det går över kanten här. Nej. Potatis, sötpotatis och kryddor. Oregano, svartpeppar, salt. Det behövs inte. Det är ganska liten den här stekelen här, va, men det får duga. Räcker för oss. Ja, vi är bara 2. Fiskat fått plats där ändå. Jag tror att man inte fick någon. Men de fick. Jag tror att de på andra sidan fick en firre nyss. Ska vi köpa den? Nej. Nej, jag har tidigt upp en köttbit nu. Så låter det här bli bra här, sen slänger vi på lite lök och något annat gott här på också. Hur går det, kocken? Det går bra. Ja. Ska jag sätta mig på min stol och ta en pilsner? Ja, det kan jag göra. Då gör jag det. Ja, jag tar en fingrarna. Det gäller bara att få plats med allting här också. Den är så liten den här. Man är alltid tacksam att få mat. Ja, precis. Ja, det spelar ingen roll om inte vi fick någon fisk. Nej, och det har vi en smörbit till. Ska vi skita i den eller? Ska den med? Vi lägger lite rödlök här på nu för att ligga på det här med köttet, eller på potäterna. Och dina ringar måste lägga dem någonstans då. Ingen plats. Ja, men lugn med. Äta råa. Nej, men de blir klara sen. Ja, de ska bara värmas. Men det är förstekt också, va. Vi lägger dem så får vi flytta här. Och lite smör här har vi. Lägger på det också. Vi tar väl den här längst upp. Så. Ja, och jag tar en pitburger. Och jag tar en loka. Pitburger är väldigt... Med kolsyra. Naturell heter den. Ja. Nej, pitburger är en bra öl när det är så här varmt. Man blir lite starkare än 4-8. Detta är 4-8 då. Ja, 4-8 ja. Man blir lite starkare än så här varmt. Sen har du en annan slev där som ska vända. En sån här plockepinn har du där. Ja, den kan du köra med. Titta. Ja, vi får sänka lite då. Ekot från burköppningen hörs ända bort till Funäsdalen. Men naturen är som finast. Ja. Och det Det är är... inte så varmt nu. Nej, vi har... Åh, vindpust. Skönt. Ja, men vi har solen imorgon just nu och så har vi en tall här som skuggar lite grann. Annars är det faktiskt 27-28 kanske de här dagarna. Idag är det tisdag och till på lördag kommer det sämre väder in här uppe också. Ja. Och Det är väl varmare. Nej, jag vet Det är väl 29. Det har varit varmt idag då. Ja. Men det har blåst lite mer idag, eller blåst. Det har ju varit sådana här vindpustar som har fläktat gott in i bilen. Men jag går ju på de här tabletterna för cancer. Så jag har lite svårt att få sol. Men vi är ju mest inne i vagnen när det är så här varmt. Ja, precis. Står vi på en elplats och har AC, så är det bästa sättet att vara inne i bilen, helt klart. Kanske sitter ute en lite skvätt på kvällen. Men det var mest att det är lugnt. Det var så här, ja, sen när vi blir sjuka då. Vi har tagit det väldigt lugnt har vi gjort.
Vi har bara rott dem mot varandra och så tagit det helt lugnt och gått ut med katten och bara tagit piano har vi gjort. Ja. Vi har inte filmat speciellt mycket heller, tror inte jag. Jag tror inte det. Men lite grann har vi sett fallet där i Valsjöbyn då. Och Hotagen stod vi i Torskdöme, stod vi en natt där och vi träffade en från stockholmare där då. Ja, vi har varit ute för mycket faktiskt som trevliga saker. Jag umgicks med folk där lite grann och det har inte heller filmat. De frågade oss när de kom med bilen där. Vill ni ha sällskap i natt? Självklart, sa vi bara. De hade en KB 740 eller 700 XL någonting och det var 2016 års med samma som Vitineon då och jag tittade in i den. Det var långbäddar och så toalett bak men han sa att förvaring var lite i den va. Men vilket utrymme de hade inne egentligen kabeln där. Det var riktigt stort utrymme var det. Vi saknar lite grann i våran bil. Utrymme där inne. Att man kan gå runt och så lite grann. Vi får liksom en får gå in på toaletten när man ska gå förbi varandra. Jag skulle mata kråkorna eller korparna. Nej, inte riktigt ännu. Nej, det här blir bra. Jajamän. Ja, Agneta i kocken idag. Och jag är den som kollar så att det inte är någon tjuvfiskare. tjuvfiskare I varje fall. Ja, och jag är den som kollar så ingen tjuvfiskare här. Nej, det är det nog inte. Nej. Men de som är fiskeintresserade, åk upp till Norrland och sök på de här. Gå in på ifiske.se eller vad heter den här sidan och där finns ju hela kartan av hela Sverige. Och de flesta ställen har ju kort. De här vilda vatten där uppe har kort därifrån då. Det är bara att swisha en slant, det är som du kvittar också att du har betalt. Förr i tiden var det sån här, ja de fortfarande här har de en sån här låda, box där borta. Man kan ta en biljett och fylla i och så stoppa i sedan och lägga där. Det är ju alltid vi förr, kom ihåg. Innan swishen kom då. Men då har man ju inte bevis på att man har betalt och kanske kan säga att kuvertet var tomt. Fast man har lagt i 200 spänn och man har skrivit och tagit sin andel av biljetten och halva biljetten då. Men nu har man i alla fall ett bevis på att man har betalt när man tar swish då. Och det går till ifiske, står det här på swishen då. De kan aldrig ljuga om man säger så. Jag tycker det är säkrast att göra så. Det är samma sak när vi står på ställplatser och grejer då när man betalar i förskott kanske 3 eller 4 dagar. Ska du ha kvitto? Japp, svarar jag alltid. Det kan komma någon ny som sitter i kassan nästa dag och att det var något betalt så viktigt med något kvittot då. Och sen när man lämnar stället så slänger man kvittot på plånboken eller det ligger på hyllan där hemma i bilen. Så slänger man den kvittot sen. Ska nog testa några kast till sen. Det är jättehärligt nu. Ja, nu blåser det gott alltså. Härligt drag nu i luften här känner jag. Men jag säger bara det att jag ska nog kanske, nej jag vet inte, ska byta drag. Jag har kört 15 drag nu vet. Inte ett hugg. Jag vet att den här sjön är väldigt svårfiskad och jag kanske trycker i... Ja, den är väldigt svårfiskad. Ja. Mycket vass överallt är det. Det är några ställen man kan fiska och sen brygga på andra sidan och där står ju de här som kom nyss då. De fiskar med kula ser jag fluga. Ett trevligt bar. Ja, det var en liten hund med sig. Ja. Någon jakthund av något slag. Jag var jätteglad och fick bära det förbi oss. Och jag bar katten. Men gick förbi oss här. Ja, men de var inte så arga på varandra. Ja, jag bara undrar var fisken in. Jag tror att den är djuphålad i mitten här, 30 meter djupt. Ytvatten kanske är för varmt. Ja, men de börjar inte ta nu. De börjar bli hungriga. Ja, precis. Det som vi ska ha kvällsmåtten. Man vet ju aldrig. Detta är lika sagolikt ställe som Ängebykärdet i Dalsland. Ja. Fast det är lite mer fjäll då man ser så. Men det är också fin natur där, Ängebykärdet. Jag saknar korparna. Ja, de brukar vara där borta, de här där på höjden där uppe på den sidan. Där hörde man korparna som höll låda. Och i Finland hör vi göken på varje ställe. Ja, vilka gökar de hade i Finland. Det blir klart eller? Nej, inte mina. Ja, jag har lite en blodpöl där på min biff, det vill inte jag ha. Nej, men den... Ja, jag vill inte ha den helt genomstekt heller, men jag vill inte att det ska vara blodig heller. Jag vill ha den precis på gränsen mot... Och inte dem. Vad heter det? Well done va? Ja. Jag vill precis den till genomstekt gränsen då. Blir det för länge va, så blir det tuggummi. Tar vi till crème fraîche på va? Crème fraîche. Ja. Ja, resten av den vi har där i kylskåpet. Så vi tar också av med lite mat i kylskåpet och fryser. Ja, det är bara att vänta en stund till. Ja, kocken jobbar långsamt idag.
Ja, jag vill inte kan hjälpa dig där. Jag är så jävla hungrig. Inte ätit något på hela dagen. Frukost bara. Klockan är fan 5-6 någonting. Vi har för det mesta dels papptallrikar. Ja. Tycker vi smidigast. Vi tycker det. Ja, när man är så här i vildmarken och man är rädd om diskvattnet, om man säger så. Det går att diska sjöarna också så sätt. Men vi tycker det är bra med papptallrikar. De är så dyra heller att köpa så. Men ibland så har vi en riktig tallrik också. Det har vi i bilen. Vi köper såna här, vad är det? 40-pack, 50-pack. Någonting och det räcker hur länge som helst. Ja, hur ska vi få upp dem då? Lite mycket färg på dem, men det får duga. Och så där in. Och varma var de i alla fall. Vi får äta här med grillen på bordet för det är så varmt. Vi kan flytta på golvet sen när vi ska äta, va? Men vi får plats här ändå. Det bordet är för 4 personer, sägs det ju. Och det var inte lätt att plocka upp det här. Ska ha den här stekspaden. Det går med den här också. Nej, skit i det. Det går bra med den också. Vi orkar inte lägga i vitlök i den här, glömde vi. Vitlök och lite vitpeppar. Svartpeppar, salt. Ska vi göra vitlöksdressing istället. Men vi tog bara ren crème fraîche var det. Är tom nu eller? Ja. Nästa. Är tom? Ja. Man får vara tacksam för den maten man får. Jajamensan, varje dag. Jajamän. Jag måste flytta stolen närmare så att jag också når min tallrik. Om man inte får äkta fisk så finns det ju fisk sån här. Köpt fisk. Ja, och det är också en köpt fisk vi har på tallriken här som ser mu. Bingo. Gaffel gick av. Ska jag hämta en ny? Nej, jag kan hämta en ny. Sånt som händer. Ja. Hur gamla är de med bestick? Nej, de är inte gamla. Jag hämtade en riktig gaffel, gjorde jag. Ingen mer att hämta en plastgaffel, det lär också gå sönder. Lite vingligt bord vi har. Gunga lite. Men det behöver inte vara perfekt. Nej. Det är detta vad freedom living handlar om. Ät ut i naturen. Hade inte de fiskarna varit på andra sidan här, vilket i sig är jättetrevligt om man är en hund och så, va? Så hade varit helt själva här bland björnarna. Och korparna. Ja. Men det är alltid mycket folk vid den här sjön. Eller kärnet då. Det ligger så lättillgängligt från grusvägen då. Vi ska värna våra fricampingsplatser. Så att det kommer bommar och skit. Nu har vi tagit fram möbler och grill och grejer på en fricampingplats som man inte egentligen ska göra, va. Men det stör ju ingen här ute i naturen. Hade vi sett oss längre fram så kanske kunde gå förbi, va. För det var så pass smal den här vägen man backar in här då. Vi har alltid stått på det här samma ställe då. Men när vi har ätit upp här nu, va, så tar vi in våra möbler igen. Japp, det gör vi. Och inget skräp när vi kvar. Nej, det gör vi aldrig. Här finns ingen soptunna heller på detta stället. Då tar vi med oss det. Nej. Det finns en grillplats där då så att vissa folk kanske eldar upp sina skräp. Jag vet inte hur de gör. Eller ta med sig. Vi tar med oss dyngan. Ja, det var riktigt gott det här då. Ja, det var jättegott. Du har knagit i dig nästan hela din majskolv. Ja. Jag har min kvar. Jag sparar det bästa till sist. Ja, jag börjar bli mätt. Ja, jag med. Det var en god köttbit det här. Vi äter upp här nu och så får vi se vad som händer sen. Vi får vara tacksamma Ja. för den maten. Ja, precis. Och det här är riktigt gott alltså. Ja, den har vi själva lagat. Köpte en kappa med biff i Svenstavik, eller? Jag kommer inte ihåg det, när det var innan. Det var affärer annanstans innan. Storrumma, va? Men vi fortsätter att äta här i alla fall och så syns vi sen igen. Ja, det gör vi. Ja, lite kvällsfiske här nu då. Och hade jag fått röding nu, va, så det är meningslöst. För vi ser till middag ju. Men man vet aldrig. Odds är inte så stora, så varmt som det är. Men man får hoppas. Man ska ha lite spinnare här. Så nu har jag en spinnare som är lite större än vad den borde vara. 4-7 gram stod det. Men detta är 18 gram står. Jag vill komma till djupare för det är varmt vatten. Man vet aldrig. Kanske den 3 kilo som hugger snart. Ja, och Kissy väntar på maten också. Lite jobbigt att fiska mot sol bara. Nej, och det är paret som fiskar borta förut. De har inte ett hugg. Så de stod där ett par timmar i alla fall.
Jag låter den sjunka till botten lite grann kanske. Så. Har du sjunkit en stund. Ska du dricka vatten igen? Trollsländer kollar hon på katten. Det är jättemycket trollsländer här och det är ju bromsens fiende, så borde man inte ha så mycket bromsar då. Det har ju inte vi heller. Inte de stora bromsarna. Vi har de här blindbromsarna, har vi. De här små med randiga vingar. Sådana finns det gott om. De sticks ju också, de jäklarna. Ja. Det har så jävla många kast här. Ta bara lite stund här. Det är riktigt hett nu när solen tittar fram. Så jag tänkte att det kunde gå imorgon. Ja, det är bara 10 minuter till så är den bakom skogen där, solen. Så, jag ska gå upp igen då. Så. Oj, där hoppade. Helt dött. Det viktigaste är inte att få fisk, utan det är viktigast att man är ute i naturen. Ja, så här magisk kväll kan man ha här i Härjedalen. Riktigt skönt är dock. Katten är här ute också med oss. Hon var bara inne den lilla stunden vi åt och grillade. Sen kom hon ut med oss igen. Hon går här med kopplet släpat efter sig. Hon sticker ingenstans. Kopplet är där på marken. Där ser ni den. Hon är 5 meter bort ungefär. Ja, snart blir det svalare också. Solen ser till att gå bakom berget eller bakom skogen där. Blir lugnare. Ska ta några kast till här nu och sen får det vara bra. Vilket vak vi såg här nyss. Ja. Vilket jädra plask alltså. Så det finns stor röring i den här lilla kären så här som är 200 gånger 200 meter typ. Större är nog inte. Vi ser ju storleken där bakom. Men det är djupt. Ja, det är 30 meter djupt. 30-35 meter. Jag vet inte något så. Det var den här värmlänningen som sa det. Att det är djuphåla i mitten där på 35 meter. Och man ser från strandkanten här att det går rätt ner bara. Så att jag tog ett tyngre drag, ett droppen 18 gram. Stå och testa med det. Nu är katten på väg någonstans igen. Ja. Där borta är hon på väg. Ja, hon är nere och dricker vatten igen antagligen. Ja. Ja. Det får hon göra om hon vill. Hon är så snäll, mycket så. trollsländer och... Ja, det är mycket trollsländer här och det finns inga bromsar. Nej, så är det ju. Ja, där är hon vid trädet. Där är hon. Kissy. Hej Kissy! Ska vi till pappa? Nej, nu ser jag bara svansen och där försvinner hon. Ner till vattnet. Ja. Efter 2 underbara dagar vid vårt drömställe vid Tjärnet i Härjedalen rullar vi nu vidare mot andra sidan lossen. Härjedalens magi hänger med oss och fler äventyr väntar runt varje krök. Prenumerera på kanalen så hänger ni med på vår resa och på vårt stora Europa-äventyr längre fram i höst.